Jag heter Ove Bergsten och jag eh, tog Nintendo till Sverige för eh, 43 år sedan var det väl. Och, eh, så vi är Nintendos äldsta kund faktiskt. Vi hette ju Bergsala AB och det namnet kom från att vi var tre glada grabbar som hette, en som hette Bergsten, det var jag, sen en som hette Sandsten och en som hette Larsson. Och då kom vi på den fantastiska idén att slå ihop dem och få ett namn som heter Bergsala. Nintendo kom ju först eh, 81. Men innan dess så importerade vi lite bilstereo och grejer och så vidare. Och varför gjorde vi det? Jo, därför att jag var radiohandlare och hade en radioaffär i Kungsbacka som hette LB Hifi. Och då när man, man höll på att importera lite bilstereo och grejer så, så då kom man ju på att alla de här grejerna var ju från Asien och då blev man naturligtvis nyfiken på att åka dit och titta och då började vi importera lite egna grejer då, från Asien. Det var ju så att jag hittade ju, eller såg ett Game of Watch-spel 1981 i januari i Singapore. Då. Så såg jag det i en fotoaffär precis tre timmar innan vi skulle flyga därifrån. Va? Det var en, en vän till mig som var i leksaksbranschen han sa till mig, hade sagt till tidigare att skulle du se något sånt spel som är ett LCD-spel, för det fanns ju LED-spel innan va? som var ganska odugliga. Ser du något sånt så, så tror vi att det kan bli en jättegrej, sa han. Och så såg jag det i ett skyltfönster och tänkte det här är ju inte klokt. Här har man pratat om sådana här grejer och jag hade ju varit och jag Asien en vecka eller drygt och inte sett någonting och så ser man det sista tio minuterna i princip. Va? Så jag gick in och köpte det. Och då var det ju så att vi spelade ju hela vägen hem. Jag kontaktade ju faktiskt Nintendo redan dagen efter. Genom att jag tog reda på Japans ett japanskt statiskt företag som heter Jetro, antar att det, det betyder Japanese Trade Organization eller sånt där Jag ringde ju dem helt enkelt och frågade om ett företag som hette Nintendo, om de visste vad det var. Och det tog de ju reda på och kanske visste det direkt. Och berättade då, så jag fick ju då en en tilläggsadress till dem och även ett telefonnummer. Så jag skrev till någon som har skrivit Attention Export Manager. på Och det kom inget svar. Och så skrev jag igen, kom inget svar. skrev jag en gång till. Och då kom det ett svar där det stod att ja, vi har inte fått några innan. Och för övrigt så är det faktiskt så att vi har diskuterat med Alga nu. Att de då ska sälja våra produkter i Sverige eller Norden. Och då, är klart, då blir man ju lite knäckt kan man säga när man tycker att man var ganska tidigt ute. Nej, det var ju så att jag, jag fick ett besök i juni samma år. Det var ju i januari jag detta. Och I juni fick jag besök av några vänner från Hongkong. Och de hade då fått den nyare modellen av det här. första hette ju bara Game Watch. Den här hette ju Widescreen då som var lite mer större, lite större. Och sen var det dessutom lite färg. Även om inte färgen rörde sig inte. Va? Men det var färgad screen. Så den såg ju mycket, mycket trevligare ut. Men när den här, den här nya kom då tänkte man, det här, nu, nu måste jag åka till Japan. Så jag åkte till Japan den, jag tror det var 13 augusti 1981 fortfarande. Då. Jag hade ju varit på en bjudresa med Panasonic då ett, i april 1981. Och då blev jag bra kompis med Kalle Djursson som var marknadschef där. Och vi blev väldigt bra kompisar faktiskt. Jag, jag tänkte innan jag ska åka till Japan så måste jag ringa och prata med honom. Hur gör man det här? För han kunde lite japanska dessutom han hade ju jobbat med Panasonic i många år. Och då ringde jag honom och då sa han det att ja, du ska, här ska du få fyra tips. Sa han. Och det låter ju nästan som en påhittad historia efteråt. Men det här är ju exakt sant och jag, jag glömmer ju aldrig detta. Och det var ju så att han, första tipset var det att du kommer aldrig få träffa rätt person. För att de kommer alltså säga till, att du får träffa den här personen, och sen kommer den personen i princip säga så här vi tackar så hemskt mycket för att du har kommit hit och var väldigt vänligt och vi ska återkomma. Och så får man i princip ett negativt besked. Ungefär så är det va. Nummer två är att ta med dig en present. Och inga dalahästar, utan kristall, kristall, kristall. Och ju mer det blänker, ju bättre är det. Nummer tre, tjata inte. Utan var inte så effektiva som vi västledningar brukar vara. Utan i Japan där håller man på och pratar och man kan prata om väder och vind och man kan göra vad som helst. Men man ska inte bara snöa in sig på, på, på business hela tiden. Och så nummer fyra då var, försök att bli utbjuden på lunch. Och klart, middag är ju ändå bättre men lunch var egentligen hans tips. Jag var ju försenad till, till, Tokyo, eller till Tokyo och eh, tänkte att nu har jag ju missat det här. På måndag då, tänkte jag att jag måste åka till Kyoto för det är ju dit, det är ju där makten ligger. Så jag, på vind och förlust, eller vin, vin, vinst och förlust åkte jag dit. Men måndag morgon då, i alla fall så, så tänkte jag, nu, nu, nu är jag ju här. Det enda jag kan göra är att ringa han den här exportchef som, som jag hade haft kontakt med via telex innan. Och då ringde jag honom och jag, det lät nästan som att han inte fattade vem det var. Alltså, alltså, han blev ju chockad. Men han, han säger precis, ja du får komma hit då ungefär. Då hade jag ju klarat egentligen det första med, med grindvakten som jag kallar den, som man de, de vill att man ska träffa. Men då träffade jag honom och sen så börjar man ju nästan som att tjata. Men så kommer man på att det ska man inte göra. Så jag pratade om väder och vind och vi höll på med massor med. Och sen precis när det blir lunchdags då säger han att ja, vi kanske ska äta lunch. Tänkte jag. Här är det bara att pricka av alla grejerna. Men precis när vi skulle gå då sa han det att det, jag tror det är bättre att vi tar middag ikväll för att det här finns inga bra lunchrestauranger. Och vi, det är ju, var ju löjligt, för det finns ju hur mycket bra lunchrestauranger som helst. Och han var nog väldigt sugen på att gå ut och äta middag själv också på firmans bekostnad. Men då så hämtade han mig klockan... Man äter ju väldigt tidigt i Japan alltid, så att han hämtade mig, mig halv sju. Kan jag tänka mig. Vi äh, åt ju gott och satt och pratade. Jag menar middag tar ju alltid tre Tre till en halv timme tog det säkert. Vi pratade i princip inte någonting om affärer. Utan bara om, jag menar, De har ju hört att det går isbjörnar på gatorna här och allt möjligt. sånt där som man fick prata om då. Så, så åker vi hem, så kan jag släppa av mig på hotellet. Och då så... Det sista, eller då, då har jag ju faktiskt ett askfat i fickan som då var Orrefors kristall. Och eh, då tar jag fram det. Jag sitter i baksätet och tar, jag tar fram det och ger det till honom. Jag vill tacka så hemskt mycket för att vi haft det så. Att du har tagit emot mig och allting. Ja precis. Och då tar han upp och tittar på det och så säger han, slår han på det och säger, är det kristall? <laughs> ja det är det så. jag. Oj. Ja, och så slog han ihop det igen och så åkte han iväg. Eller inte åkte iväg, så la han ner det. Och sen gick vi ut och så tack, tog jag hand och tackade så hemskt mycket. Och då sa han så här, du, du får, du får Sverige. Men kom ihåg att minimiordern är 10 000 spel. Och det är rätt mycket. Alltså, jag var radiohandlare, det var en miljon alltså, som man skulle punga ut med. Och det var ju inte så att man gick till banken och de sa att ja, det här fattar vi. Utan en sån här liten löjgrej ska man köpa för en miljon kronor. Då. Det, det var rätt tufft. 81 på hösten började vi ju köpa de första. Vi köpte ju 30 000 spel innan jul och 1981. och sen på, på två år då så köpte vi 1,7 miljoner Game spel Vilket ju var rätt enormt. Va? Det är alltså mest av alla i hela världen. Förutom Japan då. Och då pratar jag inte om per, hus, per, per invånare utan i faktiska an antal alltså. Sen de stora grejerna är klart, det var ju när NES kom va. Och det man liksom, då blir man ju, byggde man ju verkligen varumärke och med klubben och hela det här va. Så det, var, det, var ju, det blir stora grejer. Och sen även när, när Pokémon kom så var vi ju väldigt förberedda. Och gjorde det. Jag jobbade ju speciellt då med för att få in det på tv. Det var ju bara en sån match som var helt fantastisk. Egentligen att jag råkade hitta det vid rätt tillfälle. Jag råkade åka till Japan. Och jag, även om mitt plan var försenat så tänkte jag, det hade det varit väldigt enkelt sagt att, att nej men då, ja det gick i skogen, jag måste ju åka vidare nu. Nej men vi, vi hade ju ett annat tänk på det sättet att vi var ju inte leksaksbranschen. Jag har ju, jag har ju jobbat i radiobranschen och då pratar vi om helt andra marginaler alltså. Jag menar, leksaksbranschen har ju stora marginaler och det, det beror ju på det att det är naturligtvis så att de har mycket större problem med lager och, och långsam omsättningshastighet och så vidare. Va? Men vi är ju, i radiobranschen var man ju van vid snabba ryck och då, då hade man ju inga sådana marginaler överhuvudtaget. Nej men det är ju Nintendo. Och det är klart att det som är problem egentligen det är ju lite digitalisering, att det säljs mer på, på digitala nivåer. Men Nintendo är ju faktiskt ett... ett, ett av alla tv-spel så är det ju det som, som man helst vill ha fysiska boxar och liksom kunna få i julklapp och så vidare. Alltså Det är ju egentligen bara tro på vad du gör. Och så förhoppningsvis så, så, så är det Värt att tro på, det vet man ju aldrig riktigt. Va? Men man, ska, man får ju inte ge upp alltså. För jag menar, hade, hade jag, när jag kom hem med Game watch första gången, gått till en marknadsundersökningsfirma, så hade de gått runt och visat den för alla handlare. Är de huvudet? Går det går inte att sälja den lilla grejen. Och vad hoppar de omkring där? Liksom det, det är ju det som är problemet. Va? Att man, en äldre människa som inte liksom är van vid detta, och inte, de, de provar ju inte det.